Så det var väldigt skönt att det inte är någon annan som har kört stand-up innan, för då kommer jag att få vara bäst hittills. Jag heter som sagt Frida, jag kommer från Bert Karlssons Kungarike Skara från början. Men jag bor i Vancouver i Kanada just nu. Inte exakt just nu, uppenbarligen, men jag har bott där ett år och jag åker tillbaka nästa vecka. Och Vancouver är väl mest känt för hockeyn, men också för att de har bäst kvalitet på marijuana i hela världen. Så på det sättet kan man väl säga att gräset är grönare på andra sidan. Och kanadensare, de kommenterar väldigt ofta på att europeer pratar så himla många språk. För vi kan fler än ett. Och jag pratar ju svenska, norska, danska, isländska, spanska och lite franska. Och förutom de få Sagan om ringen-tuntarna som vet att alviska är baserat på isländska, så får man inte ligga jättemycket på den kunskapen. Alltså. Men att vara svensk tjej i Vancouver funkar väldigt bra, för det är tydligen många som har det på sin bucket list. Jag har ju nämnt att jag pratar isländska, och det är faktiskt mitt favoritspråk att prata av alla jag kan. Och inte bara för att det låter som alviska, utan också för att de jobbar väldigt hårt för att bevara språket så mycket som möjligt. Så varje gång de ska hitta på ett nytt ord, så pysslar de bara ihop ett ord av något som de redan har. Så att till exempel en seriestrip i tidningen, det heter Framhaldsmyndasögu, som ord för ord betyder en fortsättande bildsaga, om man nu inte redan såg det vad det var. Och mustasch, det är, vilket konstigt ord, det vill vi inte ha. Så att det har de döpt till Ivirvarskägg, vilket betyder överläppsskägg. Inga konstigheter, bara överläppsskägg. Jag säger det igen, överläppsskägg. Det är så deppigt att vi måste ha mustasch när de har överläppsskägg. Jag lärde mig isländska för jag bodde där ett år, och när jag precis hade flyttat dit och inte jag kunde isländska så bra, så pratade jag med en islänning om, och vi kom in på vad våra första husdjur hette. Och jag och min syster fick varsin hamster som våra första husdjur, och hon döpte sin till Läderraketen, för den var quote svart som läder och snabb som en raket. Jag döpte min till Tussan, för den var vit och fluffig och jag hade tydligen ingen fantasi när jag var liten. Och i alla fall så är det ju Läderraketen som är det roliga med den historien, men på Island så var det Tussan, för det råkade visst att betyda fittan på isländska. Så det tyckte de var väldigt roligt. Och det som är jobbigt med att älska isländska är att jag blir väldigt excited varje gång jag ska prata isländska, för det är så fint och jag blir så himla upp i gasen när jag pratar med en islänning. Och jag träffade en islänning när jag bodde i Oslo, och blev jätte så här, åh vad kul, åh. Och sen låg jag med honom, för jag är en slampa när det kommer till islänningar, och killar med skägg, och en del killar utan skägg också. Men i alla fall så, ja, vi hade sex och jag var väldigt inne på isländsk dirty talk, för att det är skitkul. Och jag märkte att han inte riktigt gillade, för han höll sig till norskan. Men det är norskt dirty talk, det går ju inte. Men sen efter ett tag så sa han bara liksom, nej, sluta, du måste sluta prata isländska. Och jag bara, nej, varför då? Så här, jag pratar ju bara isländska med min mamma. Så det är lite svårt att inte tänka på henne. Alltså, om man dömer av det ståndet, så antingen så är jag väldigt bra, eller så har han en skitsnygg mamma. Och jag hade egentligen bara förberett 3 minuter, så att jag ska gå och dricka öl nu. Jag hade en vit månad förra året, men ni vet ju vad man säger. Once you go black, you never go back.